Vad säger du? Vi får godis. På lördag? Nej, det får godis. Efter maten får du godis. På en lördag, ja. Nej. Ja. Nej. Du får ingenting idag? Jag får godis. Nej. Jag får godis. Nej, vi har pratat om det. Det blir på lördagar nu. Idag är det torsdag. Det är torsdag. Vem ska du ringa? Ja. Vem ska du ringa? Hej pappa, hej jag är. Mamma är inte snäll. Nej. Måste jag borta? Mamma. Mamma, måste jag borta dig morgonen? Ha morgonen. Upp och sova. Vad säger du? Måste du? Okej, pappa. Hej pappa, vad gör du? Mamma vill inte prata med mig. Min pappa, han är död. Han vill äta godis lördag. Mamma. Pappa. Pappa. Hallå. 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 Hej. Jag är pappa, mamma. Jag är dig. Wait.